Hos oss har över 1000 elever gått på våra 4 estetinriktningar. Teater, dans, musik och bild- och formgivning. Bland våra före detta elever finns många som efter studenten har fortsatt professionellt inom sin estetinriktning. Som exempelvis har vunnit Idol, dansat till Let's Dance, skådespelat i storfilmer eller ställt ut på konstgallerier. Många har också valt en annan inriktning efter gymnasiet. Det är kanske det som är det bästa med VRG, att du får en högkvalitativ estetutbildning som ger dig behörighet att plugga vidare samtidigt som du får en kreativ och väldigt rolig utbildning. Hos oss behöver du helt enkelt inte välja mellan konst och vetenskap, för vi vet att konst och vetenskap går hand i hand. Vi är kompetenta estetlärare med stor professionell erfarenhet, lokaler som är ändamålsenliga och välutrustade, och du kommer få många möjligheter att visa dina färdigheter för publik.